Okej, toppen. Ja, hej och välkomna allihopa till det metafysiska laboratoriet. Idag så har vi med oss Fredrik Svenius som är professor i filosofi vid Centrum för praktisk kunskap på Södertörns högskola. Forskar på bioetik och fenomenologi och aktuell får man ändå säga med boken Det naturliga som är en kritik av queer-teorin, transhumanismen och det digitala livet som du kallar det. Den första frågan som vi alltid brukar ställa till våra gäster är vilka tre filosofiska influenser de har haft. Så skulle du kunna nämna tre personer som har format ditt tänkande mycket? Det var svårt. Det är ju jättemånga. Får vi börja med Heidegger, Martin Heidegger. Var en viktig influens tidigt. Som jag liksom inte har läst så mycket de sista 10-15 åren kanske. Men som fick mig in på det fenomenologiska spåret. Alltså jag läste ju en massa andra fenomenologer också. Men han var nog den som gjorde liksom djupast intryck. För övrigt då? Gud, det beror liksom på... När i tiden tänker du så här från början liksom, eller väldigt tidigt eller vad jag läser nu? Ja. Alltså de andra vi har frågat har ibland varit liksom under gymnasiestadiet då och sen lite senare också i deras alltså forskningskarriär. Ja, en annan ganska tidig som jag tyckte var liksom viktig och klargörande var den kanadensiska vetenskapsfilosofen Ian Hacking. Var rätt viktig för mitt vetenskapsfilosofiska tänkande och också det här tänkandet kring sjukdom och diagnoser och sådana här grejer. Och om jag ska ta upp någon tredje så skulle jag kanske nämna Canguilhem. Det är en fransk vetenskapsfilosof från 1950-talet, Michel Foucaults lärare. Men som tillhör en liksom epistemologisk vetenskapstradition i Frankrike som inte är speciellt känd. Och han har skrivit en bok som handlar om det normala och det patologiska som är väldigt spännande och intressant och som jag också läste tidigt. Så där har du tre, förutom Aristoteles, Kant, Hegel, ja du vet alla. Standardnedslagen så att säga. Ja, vi brukar faktiskt gissa på vem folk ska nämna. Och våra gissningar var, ja vi fick faktiskt inga rätt, men vi gissade på... Det är första gången faktiskt. Ja, faktiskt. Eller, ja, vi funderade faktiskt på att nämna Heidegger, men tänkte att det var lite low hanging fruit. Så vi gissade på Maurice Merleau-Ponty, Edith Stein och sen hade vi Lars Gustafsson på sista. Var det en dålig gissning? Lars Gustafsson var en bra gissning, det tänkte jag inte på. De två andra kom jag till lite senare liksom. Stein är framförallt någonting jag sysslat med de sista 10 åren, men upp på en tid kanske de sista 20. Så det var därför jag frågade om ni ville veta dem tidigare. Liksom. Ja, just det. Ja. Mm. Men de är viktiga alla, de är också jätteviktiga för mig nu. Liksom. Kanske. Mm. Ja. Så att det var fel men rätt på sätt och vis kan man säga. Men tidsspektrat. Ja, Okej, så den första riktiga frågan vi ville ställa var på vilket sätt relaterar filosofin till ditt egna liv? Alltså den teoretiska hållningen till livsvärlden på något sätt. Gud, vilka svåra frågor ni har. Ja, de blir inte lättare heller. Nej, men jag tror alltså, mitt sätt att liksom tänka kring filosofi och det sätt jag har försökt verka som filosof hänger väldigt mycket ihop med att jag tycker att filosofer ska ägna sig åt frågor som är liksom viktiga för människor i deras vardagliga liv på något sätt. Va? Jag tycker inte att filosoferna ska kapsla av sig och hålla på med sina små liksom specialproblem uppe i små bubblor. Liksom. Jag tycker filosofi på det sättet är inte riktigt lik de andra vetenskaperna. Det är liksom någonting som mer griper in i människans liv. Och den djupaste filosofiska frågan tycker jag faktiskt är frågan om livets mening helt enkelt. Alltså, varför finns vi? Varför är det viktigt? Hur ska man se på sin plats i tillvaron och så? Och det har väl någon slags implikation för mitt eget liv också. Även om jag tycker att jag kan vara ganska bra på att koppla isär de två sakerna. Liksom. Jag tänker tillbaka på hur det verkligen är. Men mitt ideal är egentligen att filosofin ska ha
har mycket med de praktiska liksom, vardagliga problemen i samhället att göra. Och det kan ju vara frågor på massa olika nivåer. Alltså allt ifrån hur människor som privat ser på livets mening till politisk filosofi och saker som handlar om hur samhället ska styras och så. Men jag är ändå för någon slags liksom närkontakt mellan filosofin och den vardagliga verkligheten. Och ja, vi nämnde ju fenomenologin tidigare, och den utgår ju från någonting sådant, att filosofin måste börja med den levda erfarenheten. Så där finns väl någonting i den filosofiska approach som jag har valt, som också liksom vittnar om den här närkontakten, om man säger så. Just det. Tror att den pågående coronapandemin har någon slags påverkan på den relationen mellan filosofiska frågorna och samhällsnyttan? Du menar om coronakrisen på något sätt för in filosofin i strålkastarljuset liksom, eller? Mm. Mm. Ja, lite grann. Alltså, inte i så stor utsträckning hittills, tycker jag. Alltså, det vi har sett är ju att man tittar på nyhetssändningar och medier och så, att det är liksom en ny grupp av experter som har tagit plats. Det är liksom inga samhällsvetare längre, utan det är epidemiologer och smittskyddsläkare och virologer. Det är liksom medicinare som människor nu vänder sig till på olika sätt, folkhälsovetare och så, för att liksom få dels råd och dels försöka förklara vad det är som egentligen händer i den här coronakrisen. Och lite grann har väl ekonomerna varit inne, men inte speciellt mycket. Filosoferna har väl, i alla fall i Sverige, jag känner inte till liksom utvecklingen i alla länder, men i Sverige så har ju liksom det filosofiska inslaget varit ganska begränsat. Det har ju handlat om det här i det här läget när vi trodde att det kanske skulle bli som i Italien. Då kom det ju en debatt som handlade om hur man skulle liksom prioritera mellan olika patienter i ett slags nödläge med begränsade resurser. Och där fanns det ju någon slags insteg då från medicinska etiker, kan man tycka, med ett par debattartiklar. Det kom ju också rekommendationer. Ni hade pratat med Lars Sandman förut, och han var ju den som var inblandad i och tror också var ledare eller ja, sammankallande för den där gruppen, prioriteringsgruppen. Så där har liksom filosoferna varit med. Men inte så väldigt mycket utanför det sammanhanget, tycker jag. Och jag har på något sätt tyckt själv att jag och andra borde kunna komma med någon slags bidrag liksom, till den här coronadebatten eller coronakrisen. Men det är liksom, det är oerhört, det är väldigt svårt. Och det bredare uppdrag som jag tycker man borde ta tag i större utsträckning, det är helt enkelt hur man ska se på effekterna av alla de här olika besluten som tas om nedstängning eller hur man liksom ska förändra samhället. Hur det påverkar olika människor på olika ställen. Men i och med att vi fortfarande är så okunniga om dels hur smittsamt det här viruset är och två, hur dödligt det är, så är det ju väldigt svårt att göra sådana uppskattningar. Och vi vet ju lite mer nu om vilka grupper av människor som drabbas, men där råder också liksom förvånande stor osäkerhet. Så jag tycker att alla de här osäkra variablerna gör det väldigt svårt att kliva in från det filosofiska perspektivet och hålla på att prata om konsekvenser och liksom väga konsekvensscenarion mot varandra, i och med att vi vet så lite om vad som faktiskt kommer att hända. Så att man riskerar faktiskt att göra bort sig ganska ordentligt, just i och med att man inte har någon koll på de här variablerna. Det är ett problem. Ja, men då tänker jag fortsätta på det, för vi har frågat våra tidigare gäster vad de tycker den liksom normativa bakgrunden till den svenska strategin är. Och då har vi frågat om de tycker att den är särskilt utilitaristisk. Så jag undrar, jag förstår att det är svårt att bedöma och sådär, det är svårt att se vad en nyttokalkyl skulle kunna se ut. Men finns det någon, är det som en ansats skulle du säga till den svenska strategin? Ja, den är förmodligen i alla fall liksom ytligt och vid första liksom anblicken mer utilitaristisk än i andra länder, ja, det skulle jag säga. Men som sagt, den utilitaristiska kalkylen kan ju vara helt felaktig om man har fel om smittsamhet och dödlighet. Det är det som är problemet. Men jag upplever nog att det finns också en sån liksom utilitaristisk tradition bland experter
rötter och liksom kopplade till hela den här idén om folkhemmet och det svenska sättet att liksom tänka och styra och så. Så det tror jag, det kan man nog säga. Om man får flika in en fråga, vad tycker du om den svenska ansatsen då? Har du någon uppfattning? Ja, problemet, det var ju det problemet jag tog upp tidigare. Att det beror ju helt på hur smittsamt viruset är och hur dödligt det är. Alltså, utifrån att jag tidigare trodde man ju, ja. Alltså, det hela det här, det är ju väldigt frustrerande. Det svänger ju liksom med 2 veckors intervall vad experterna säger och vilka experter som just nu är i fokus. Bara för kanske, ja, nu befinner vi oss i slutet av maj. Så att säga, i mitten av maj och början av maj, då verkar det ju vara, om inte konsensus, så i alla fall på något sätt väldigt troligt att det här var ett väldigt smittsamt virus, där vi ganska snart så skulle hälften av befolkningen vara smittad i Sverige. Och det var inte speciellt dödligt, utan väldigt selektivt mot liksom svårt sjuka patienter och företrädesvis över 80-90 år eller någonting sånt. Och det är ju patienter som allmänhet ofta ändå dör av andra anledningar inom 1 eller 2 år, någonting i den stilen. Så utifrån det scenariot, att det var så tyckte jag att den svenska strategin föreföll vara absolut den riktiga och att de andra länderna mer befann sig i någon slags liksom, lite grann tillstånd där man försökte liksom markera att vi bryr oss minsann om alla våra medborgare, nu ska vi skydda alla. Liksom. Att, då tyckte jag att den svenska strategin föreföll absolut liksom rationell och bäst. Och också bäst på det sättet att om alla länder gjorde så skulle förmodligen den fattiga delen av världen drabbas minst. Därför det är ju de som kommer drabbas allra hårdast av den här nedstängningen. Det är där de här liksom ekonomiska nedgången som kommer att komma på vissa ställen kommer att drabba hårt. Och där kommer människor att dö då, inte bara som är multisjuka 80, utan barn kommer att dö. Alltså så utifrån det scenariot så tyckte jag det såg ut som att den svenska strategin var avgjort den bästa. Men om det nu är så att viruset inte är speciellt smittsamt, så att det går att kontrollera det kanske i 1 eller 2 år innan man får ett vaccin. Och om det också är så att det faktiskt är mycket farligare än man trodde tidigare, då förfaller plötsligt den svenska strategin inte som den bästa. Så att beroende på de här 2 faktorerna som handlar om hur smittsamt viruset är och hur dödligt det är, så värderar jag situationen. Det blir helt olika beroende på vilken av dem som är rätt, va? Jag tror väl fortfarande att sanningen ligger ju alltid någonstans mitt emellan naturligtvis. Men jag tror fortfarande att det lutar åt det här svenska hållet. Men jag har blivit mer skeptisk och fundersam de sista 2 veckorna måste jag säga. När alla de här nya siffrorna på att det förmodligen bara är 7% av befolkningen istället för 25% som är smittade och så vidare har kommit. Det är intressant. Ungefär samma svar fick vi från Folke Tersman, och vi frågade honom att det beror verkligen på vilka fakta som finns på bordet. Men om vi ska gå vidare så, alltså corona har ju aktualiserat ganska många av de frågor som du har spenderat ditt arbetsliv och utforska. Då bioetik och smärtan och lidandets upplevelse och fenomenologi. Och kanske också digitalisering, det är ju ett stort element i det här som vi gärna kommer in på senare. Men hur skulle du säga att din fenomenologiska forskning påverkar din syn på krisen? Ja, det är så. Jag måste nog erkänna att för mig så har ju mer de här liksom mer distansetiska frågorna, sådana som frågor som handlar om rättvisa, du nämnde tidigare det här utilitaristiska scenariot, alltså när man beräknar konsekvenser, alltså den delen av etiken som ju inte är fenomenologisk. Ibland så pratar man om den fenomenologiska etiken mer som en slags närhetsetik, bygger på mötet med den andra människan, relationen, empati och sådana saker. Medan den här andra kompletterande delen av etiken som jag också tror är viktig, som ju mer bygger på alltså rättvisefrågor, hur resurser ska fördelas, hur man ska se på liksom konsekvenser av beslut för väldigt många olika människor som befinner sig på olika ställen. Det är liksom den delen av etiken som jag nog mest har funderat på. Den är inte så självklart fenomenologisk. Så att på något sätt så har den väl liksom i mig väckt, eller det är ingen insikt, men det har blivit så tydligt att det behövs olika perspektiv inom etiken. Alltså det behövs ett fenomenologiskt så här närhetsetiskt när man tittar på läkarpatientmötet, vad som händer på en mottagning, också under de här intensivvårdsformerna och så. Där är det liksom det fenomenologiska perspektivet helt avgörande, tror jag, om man ska förstå vad som är god vård.
Men i det här andra perspektivet som handlar om beslut som tas av politiker som får effekter på väldigt många människor på olika ställen, där har fenomenologin inte så väldigt mycket att säga. Där är det liksom mer det här andra distansetiska perspektivet som måste till. Förstår du vad jag menar? Så att på det sättet så är det de här andra distansetiska frågorna som jag kanske har tänkt mest på. Och det kan ju bero på att de här fenomenologiska, de har jag sysslat så mycket med, och det är uppenbart för mig att de naturligtvis är tillämpliga och viktiga i den här situationen när man måste ta emot en massa patienter i väldigt liksom stressade och plågade situationer och ändå liksom visa dem att man bryr sig, att man tar hand om dem, att de är i trygga händer. Allt det här som handlar om närhetsetiken. Det tycker jag att de verkar, i alla fall utifrån det man har sett i tv, så det verkar de ju fixa väldigt bra. De verkar ju förstå det, att även om man kommer in i en sån här rymddräkt så måste man på något sätt försöka hålla handen och berätta för patienten att nu gör vi det här och det här, vi gör det bästa vi kan och så vidare. Man måste upprätta den här kontakten även under de här extrema omständigheterna. Det tror jag, det kommer ju för de som liksom överlever de här svåra situationerna, kommer ju det bli otroligt viktigt att de fanns där. Att det här liksom levande, empatiska, omhändertagande mötet fanns där. Det tror jag. För att det måste ju vara skräckinjagande att bli så här sjuk. Man känner att ens egen kropp inte längre lyder en. Just att liksom drabbas av syrebrist, av lufthunger på det här sättet. Syrehunger, det är ju extremt plågsamt. Alltså det är ju verkligen en jävligt jobbig situation. Om på det då kommer att man blir behandlad på ett slags liksom mekaniskt eller nästan skrämmande sätt av människor i rymddräkt, då blir det ju verkligen en helt fruktansvärd situation. Så att de här fenomenologiska aspekterna av vår etiken blir nog bara ännu viktigare än nu, om du förstår vad jag menar. Och det är ju fascinerande och också otäckt att se, men det är inget som jag känner har varit någonting så här nytt för mig. Du förstår vad jag menar, att det var liksom inga nya insikter direkt som kom till mig där, mer än att det liksom underströk vikten av det här som jag alltid har varit övertygad om. Ja, nu sitter jag här och bara pratar. Jag känner, nu får du sticka in någon fråga emellan så att jag kan liksom nu kommer den. Både Folkhälsomyndigheten och Statens medicinska etiska råd har framställt det etiska dilemmat under pandemin som en avvägning mellan att rädda liv på kort sikt, alltså framförallt de äldre då, eller rädda befolkningens mentala hälsa på lång sikt. Och du har ju skrivit ganska mycket om och tänkt kring mental hälsa och så. Och det är på något sätt en ganska mekanisk syn på mental hälsa. Det är en produkt av en kedja av orsaker som liksom leder, som inte går att hindra, som leder till stora förändringar. Alltså, ja, jag undrar bara om du hade några kopplingar mellan ditt arbete och liksom hur man pratar om mental hälsa som produkt av pandemin. Ja, just det. Det är många olika saker. Alltså, jag tycker det är intressant och det är bra att man vågar liksom stiga ut och säga att man faktiskt måste se att när man gör så här, när man vidtar stora åtgärder som gör att människor blir av med jobbet och samhället börjar stå still, så kommer ju det få effekter på människors mående på olika sätt. Det kommer ju leda också till andra påtagliga sjukdomar på lång sikt. Jag menar, människor av arbetslöshet och så blir man ju deprimerad och det blir man tjock och får diabetes och hjärt-kärlsjukdomar och så dör man i förtid. Liksom. Det är farligt med illamående och psykisk sjukdom på det sättet. Så det är bra att man vågar se den balansen. På sätt och vis kan man säga att i det där så borde man kanske också våga nämna det här med att den ekonomiska nedgången, att människor blir arbetslösa, att det i sig har liksom väldigt negativa hälsoeffekter. Det har varit lite tabu hittills, tror jag, i debatten i Sverige att ställa liksom ekonomin mot de gamla och sjuka, förstår vad jag menar. Det blir liksom ett för grymt val. Så istället så väljer man att prata om det här med arbetslösheten och det ekonomiska i termer av hälsa. Och det är ju, ja, det är ju sant också. Men det låter liksom mindre grymt på det sättet. Jag tror när det gäller psykisk hälsa och det här fenomenologiska som du pratade om tidigare, om jag ska liksom komma in på någonting som kan bli intressant ifrån, där jag skulle kunna tillföra något, det skulle ju vara att
Jag och många andra är ju liksom övertygade om att det finns ju en slags glidande skala mellan olycka, hopplöshetskänslor, nedstämdhet och det som man sen kommer att liksom klassificera och förstå som psykiatriska diagnoser. Det är liksom inte två helt olika saker, utan det är en slags glidande skala, det är en slags kontinuum helt enkelt. Va? Och jag menar det här, det psykiska illamåendet som man ju pratar mycket om i Sverige nu redan innan coronakrisen har ökat väldigt mycket bland barn och unga till exempel. Det är en sån här debatt som har funnits länge och vad det beror på. Liksom. Beror det på att de inte träffar varandra på riktigt utan bara sitter framför datorn hela tiden? Beror det på att de är så oroliga eller för att de inte ska få något jobb i framtiden? Vad beror det på? Och det där, alla de där sakerna kommer ju också, det ökar ju med corona. Så att man kan ju lugnt utgå från att det psykiska illamåendet kommer att öka och även de liksom svårare formerna av psykiskt illamående som vi klassificerar som sjukdom då kommer att öka. Jag kan tycka att naturligtvis är det psykiska sjukdomen mer, det är ju allvarligare eftersom det är ju tillstånd som man kan fastna i och som också leder till alla de här andra fysiska konsekvenserna som jag pratade om tidigare. Och det är naturligtvis ett djupare och svårare lidande. Men det är klart, allt det här andra lidandet som genereras borde ju också någonstans finnas med i kalkylen, kan jag tycka. Det är ju rätt viktigt faktiskt, även om det inte kanske alltid ger upphov till sjukdomar. Så där kan man kanske från det fenomenologiska perspektivet komma in, och, eller från mitt fenomenologiska perspektiv och det jag har jobbat med psykiatriska diagnoser, så komma in och säga att det här liksom, det handlar om en helhet, det handlar om ett kontinuum av psykiskt lidande som liksom i förlängningen leder till det som vi klassificerar som psykiatriska diagnoser. Det är absolut någonting som vi måste liksom ta på allvar och liksom försöka förhindra på olika sätt och ta med i den här kalkylen. Mm. Ja. Ja, vi har läst din bok Phenomenological Bioethics. Ett tema där är den här frågan om empati i läkaryrket. Och vi undrar det, ett annat konkret och lite aktuellt exempel är att det har funnits en ganska lite uppmärksammat fenomen under coronakrisen, där en hel del patienter har haft erfarenheter av symptom som inte direkt passar in i det medicinska mallet vid nuläget. Och därför har de avfärdats som ångest eller inbillningar eller kan man koppla det till dina tankar om empati i läkaryrket och det tredje personperspektivet i medicinen mot det första personsperspektivet eller andra personsperspektivet? Ja, just det. Ja, precis. Det är lite grann, är du inne på distinktionen mellan liksom biologisk sjukdom och upplevd sjukdom eller någonting i den stilen? Att det, eller, ja. Därför att det är ju alltså att ta patienters erfarenheter och symptom på allvar och försöka förstå dem. Det kommer ju in just utifrån det här empatiska perspektivet. Så man kan ju tänka sig att det finns en situation där man gör en undersökning med patient och man hittar inget fel, men ändå har de ont någonstans eller har ja, yrsel eller har olika typer av symptom, oförklarliga symptom. Och då är ju på något sätt utmaningen att kunna ta dessa symptom på allvar och på olika sätt försöka förstå dem och prata med patienten om dem. Och då finns det ju kanske utmaningar som är ännu svårare än det här med coronasjukhuset, med coronasymptomen som vi pratar om, de här långvariga. För det finns ju kroniskt trötthetssyndrom, om man har hört talas om det. Ja, just det, ME kan man också förkorta det till, därför att man tror att det skulle kunna vara en viss typ av virus som stör immunsystemet som gör att man får det här. Och det är förmodligen sant för en del av de här patienterna, men inte för alla. Och det är ju just en sån här diagnos som vården har svårt att handskas med, just i och med att det är svårt att hitta distinkta fynd, utan man får liksom bara, alltså distinkta fynd, med det menar jag liksom, att man kan hitta till exempel olika biomarkörer eller olika spår i kroppen som helt enkelt när man mer biomedicinskt kan förstå sjukdomen, utan det finns inte sådana alltid, utan det som finns är de här olika karaktäristiska symptomen.
Och där kan ju det fenomenologiska perspektivet framförallt vara av vikt, därför att det liksom understryker att sjukdom är alltid i första hand någonting som finns i första persons perspektivet. Det är liksom en upplevd erfarenhet. Alltså jag pratar om det som att inte vara hemma i världen och inte vara hemma i sin egen kropp. Liksom. Att uppleva ett slags motstånd som oförklarligt, någonting som, ja, den natur som är jag och som brukar liksom tjäna mig, det som fenomenologerna pratar om som den levda kroppen, blir plötsligt någonting som är min fiende, någonting som går emot mig och som gör motstånd mot det som jag vill göra. Och där blir ju det fenomenologiska perspektivet en slags indikation på att det är där man måste börja, och det är utifrån det perspektivet som man sedan liksom kan addera de här olika medicinska undersökningarna där man söker efter olika kausala, olika orsaksförklaringar, där man kanske också kan ingripa genom att ge medicin eller vad det kan vara för någonting. Och jag tror ju att det här, jag tittade på de här symptomen, långvariga symptomen som man har sett av corona nu, att det faller väl lite grann inom samma grupp, att man vet att vissa typer av virus kan förutsaka den här väldigt långvariga problemen. Alltså där kroppen under en väldigt lång tid är i imbalans. Det kan också ha att göra med att själva immunförsvaret har störts. Det finns också för andra virus än det här coronaviruset. Men ja, det verkar finnas här. Ja. Jag tänker att vi ska försöka gå vidare. Och då... Du har ju varit ganska kontroversiell, får man ändå säga, både under MeToo och också med din bok Det Naturliga. Och många av, speciellt dina kollegor på Södertörn verkar ju som har ganska stora problem med det här begreppet då, Det Naturliga. Och en sak som är intressant med corona är ju att det både aktualiserar kroppen i den märkelsen att det är ett virus som kommer mot den, får man säga, som man ska försöka skydda sig mot. Men samtidigt så... Så du pratar ju ganska mycket om det digitala livet liksom, och vi har mer fritid nu än någonsin, så vi kanske blir distanserade från kroppen i och med att vi hänger så mycket på Zoom och hänger så mycket online och sådär. Så jag undrar, tror du att corona på något sätt kommer att påverka hur kanske dina kritiker ser på det naturliga, att det kanske blir mindre farligt att ta upp ett sånt begrepp efter sådana här grejer? Ja, kanske. Alltså det har ju blivit väldigt tydligt i alla fall att vi liksom inte kommer undan det naturliga, om jag säger så. Det kan dyka upp olika naturliga saker som virus. Virus är väldigt naturliga som plötsligt kommer in och påverkar oss på olika liksom grundläggande sätt. Till och med tar livet av oss då. Och som vi faktiskt liksom på olika sätt måste försöka anpassa oss till och inrätta oss med. Vi måste liksom leva med naturen som en slags kraft, någonting som finns i våra kroppar och som vi liksom måste förhålla oss till på olika sätt. Alltså det är inte bara saker som vi liksom själva kan bestämma över eller försöka göra om på olika sätt. Eller vi kan ju försöka göra om. Vi försöker naturligtvis bota virusen. Det är det jag menar. Jag menar naturligtvis inte att man ska låta allt som är naturligt bara en gång. Det vore ju en liksom vansinnig idé. Då har man inte förstått någonting om medicinens utveckling. Medicinen är ju till för att försöka ta hand om de aspekter av det naturliga som vi måste försöka liksom behandla om vi ska fortsätta leva. Så det är inte det frågan om. Men det är möjligt det här att vi har nått ganska långt i den här utvecklingen, kanske har invaggat oss i någon slags säkerhet om att vi alltid, att vi kan liksom vara säkra för det naturliga. Att vi kan vara säkra för de här plötsliga utbrotten av till exempel en sån här epidemisk sjukdom. Jag tror att i en tidigare tidsålder när vi inte hade tillgång till de här olika medicinska terapierna så skulle det aldrig ha fallit oss in. Det var så uppenbart att människan tvärs över bordet kunde dö imorgon eller nästa vecka. Om det nu var en pestepidemi eller kolera eller tyfus eller någon av alla de här sjukdomarna som man ju inte ens då visste namnet på. Så där kan det väl kanske finnas någonting som handlar om det naturliga med coronaviruset. Att det illustrerar vår... om inte maktlöshet så i alla fall otroliga liksom sårbarhet inför och liksom att vi måste i vissa utsträckning liksom underkasta oss det här att livet helt enkelt är farligt. Det är riskfyllt och ja, vi riskerar att dö för att vi är naturliga kroppsliga varelser. Jag tror att det är ohyggligt viktigt om vi ska förstå vad människan är att vi måste titta på det naturliga. Vi måste titta på vår kroppslighet. Det är liksom ett av de grundläggande predikamenten för vad det innebär att vara människa.
Det handlar inte bara om samhället eller samhälleliga strukturer eller sådana saker. Alltså, det är viktigt också. Men i botten finns den här liksom, kroppsliga, ja, Heidegger skulle säga vår kastadhet i kroppen. Alltså Heidegger var ju inte så intresserad av kroppen. Eller han, men han hade ju det här begreppet fakticitet. Och fakticitet, det innebär just att vi kan inte bara välja saker. Vi kan bara välja saker om vi redan är i vissa tillstånd. Som är liksom utgångspunkter för hur vi kan forma oss själva. Och coronaviruset har väl gjort mer tydligare än någonsin att den där kroppen finns där och är liksom på sätt och vis utgångspunkten för att överhuvudtaget ska kunna göra alla de här sakerna som vi ser som utmärkande för det mänskliga. Det som är kopplade till vårt förnuft och allt det här fantastiska. Den här kroppen finns i botten liksom, och den måste vi försöka ta hand om, och vi kan aldrig vara säkra på att vi tillfyllest lyckas med det. Liksom. Du tror inte det får inte tyst på dina kritiker eller? Alltså jag är ju, alltså jag tänker mig att det som var i boken, det första kapitlet i boken, det handlar ju om mycket om könsskillnader och sexualitet och sådana saker. Jag försöker visa på att det finns en naturlig bas i liksom den typen av företeelser som vi liksom inte kan komma undan och som vi måste förhålla oss till. Som vi inte kan välja helt enkelt. Och där har det väl varit mycket mer omstritt att säga det här när det gäller virus och så ja, jag tror att även de mest liksom ultrafeministiska social, som man säger, som tror på social konstruktion, att det mesta är socialt konstruerat, skulle nog ändå liksom medge att de kan bli sjuka genom virus. Det de inte medger är att det här, det naturliga, har implikationer för sånt som liksom ligger bort om klassisk hälsa och sjukdom. Alltså det, så att det, men jag tror att de där sakerna hänger ihop. Liksom. Mm. Virus och det där att män har en Y-kromosom, det är båda aspekter av det naturliga, förstår jag, menar. De finns i samma box. Liksom. Ja, det är väldigt spännande. Men vi har så många frågor till dig så vi måste gå vidare. Så du nämnde förut det här med att epidemiologer och medicinare har tagit över ganska mycket av expertdiskursen i Sverige. Jag tror att det finns en fara med det här. Alltså det är många som har varit ganska oroliga för att det är så mycket experter som bestämmer om hur vi borde agera och sådär. Att man kanske outsourcar sitt egna omdöme. Liksom, hur ser du på det? Ja, just det. Okej, jag förstår vad du menar. Alltså, jag tycker, i grunden så tycker jag att det är rätt uppfriskande att det är en massa medicinare istället för nationalekonomer som står i aktuellt studien. Jag tycker det är ganska kul. Och jag tycker också ofta att det är roligare att lyssna på intervjuer med experterna än med politikerna. Liksom. För, ja, politikerna glider ju bara hela tiden. Har de bestämt sig för att säga något så gör de inte det. Liksom. Det kan vara otroligt frustrerande att lyssna på intervjuer med politiker. Så att jag tycker... Alltså det där regimskiftet i aktuellt studion tycker jag bara är ganska uppfriskande. Sen är det en annan fråga då, att om politikerna inte egentligen är de som faktiskt borde ta mer av ansvaret för besluten. Så där kan jag förstå den kritik som just nu finns i Sverige mot att liksom Löfven och regeringen har försökt outsourca besluten mer eller mindre till Folkhälsomyndigheten. Det tycker jag är en ganska viktig distinktion. Men du frågade om någonting annat. Du frågade om hur vi, alltså jag och du, ska förhålla oss till de här experterna. Eller hur? Det var det som var din fråga. Och alltså, jag tror ju att ska man kunna bilda sig en mening, en liksom informerad mening om coronaviruset och hur det liksom fungerar, då har man ju ingen val. Man måste ju vända sig till experterna. Så att jag tror i den meningen är det ingen fara. Det är bra att vi vänder oss till experterna. Men det som har blivit väldigt tydligt med coronaviruset, det är det här att det tar tid för vetenskapen att liksom forma någorlunda liksom säkra omdömen och teorier om den här typen av fenomen som till exempel coronaviruset. Kanske det också gjorde om när det gällde klimathotet. Alltså det tog tid, under år byggdes det här upp sakta och det under debatt då. Och det vi har sett nu är att i början av en sån här process så liksom skiftar
omdömerna och perspektiven och uttalanden ganska hejfriskt åt olika håll. Och det där är förmodligen någon slags normalprocess som alltid finns, men som vi oftast inte får syn på, därför att vi kommer in mycket senare i processen, om du förstår vad jag menar. Och just det där att experterna i det här läget inte är överens, det kan ju, alltså, det skulle ju möjligen kunna leda till en slags allmän folkbild bland liksom, ja, folket, om vi pratar om människor i allmänhet, där de säger någonting i stil med, ja, ni ser här, experterna är ju inte överens, det finns liksom ingen sanning, varför ska man lita på vetenskapen och så, och det vore ju en dålig en dålig och farlig utveckling, tror jag, därför att jag tror att man måste ju försöka lita på eller konsultera de människor som har mest kunskap i de frågor som är intressanta. Så att, men möjligen finns det någon slags risk där i att experterna är så oense i den här liksom tidiga fasen av utvecklingen. Och jag måste säga att jag själv varit ganska frustrerad. Jag tycker det är helt otroligt det där, att man från en vecka till en annan så kan liksom den experternas bedömning av hur många procent som förmodligen är smittade i Sverige varierar mellan, låt oss säga, 5 och liksom 30%. Det verkar ju helt orimligt att de liksom inte kan veta mer än så. Och alltså delvis kan man ju skylla det på att politikerna skötte dåligt, att vi inte har gjort de här stora liksom antikroppstesterna mycket tidigare så att vi kan bilda oss en uppfattning. Men det verkar ju ändå inte spela någon roll, för sen kan man ju börja ifrågasätta antikroppstesten, därför att man vet inte tillräckligt mycket om hur viruset fungerar, om de lindriga symptom kanske inte får antikroppar, och ni vet hela den här debatten. Så att det där, det har ni också inte skakat om kanske, men jag har blivit förvånad över att det är så svårt att nå någon form av liksom, inte total konsensus kanske, men att man liksom inte är mer ense i den här processen. Och det har förmodligen att göra med tid. Förmodligen kommer man vara mer ense redan i oktober. Men ja, vi får se. Ett annat område där experter har spelat roll är i etiska råd. Alltså till exempel den här plattformen för prioritering i vården. Och jag undrar lite hur du ser på etiska råd i allmänhet. Så när vi pratar med Lars Sandman så frågar vi honom om det finns en fara i att de etiska råden blir statsideologiska, och han tyckte det. Hur ser du på etiska råd? Hur menar du med att de blir statsideologiska? Men att det blir en slags organ som rättfärdigar beslut som staten redan tagit liksom. Att det inte är en ifrågasättande organ på något sätt. Nej. Just det. Alltså jag tror jag vill inte lägga ord i mun på något. Nej, jag förstår. Alltså etik är ju ett rätt mångfacetterat ämne. Det rymmer ju många olika saker. Det är allting ifrån den här diskussionen som handlar om att etiker eller moralfilosofer, de kan liksom inte vara experter på samma sätt som immunologer till exempel kan vara experter, därför att det de i grunden sysslar med, det är frågor kring livets mening, och frågor om livets mening är inte expertfrågor, en annan typ av frågor, det är inte vetenskapliga frågor i den meningen alltså. Så att dels så finns det den delen av etiken, och det är kanske den allra viktigaste delen av etiken. Men sen är det ju också så att i vissa mycket, alltså speciella situationer, så kan ju praktiker, till exempel medicinska praktiker eller också andra praktiker, alltså människor som jobbar professionellt eller så, de kan behöva olika former av råd som till exempel handlar om prioritering av resurser. Och det var ju det som Lars Sandman och vilket råd var det exakt, det är så många olika som figurerar nu så jag faktiskt glömt, det var väl inte SMER utan det var någon annan enhet som utfärdade de här riktlinjerna som ju handlade om, man kan säga att det är riktlinjer för katastrofmedicin, alltså hur man ska prioritera under extrema omständigheter. Och det de gjorde, det var ju att de tog ju fram alltså olika riktlinjer som egentligen är ganska oomtvistade skulle jag säga. Alltså det är inget konstigt att man liksom riktar vården mot de som har störst behov och väljer bort de som har minst behov, om man måste göra det.
Och man kan titta på behov utifrån vissa liksom väldigt grundläggande parametrar som handlar om, ja, hur mycket folk lider, hur många år man kvar att leva och allt det där. Det har man hållit på med liksom i 30-40 år. Så att jag tyckte inte att det var något konstigt med de där riktlinjerna. Jag är till och med övertygad om att även om de inte hade fått fram några riktlinjer och det hade blivit som i Italien, så hade de vetat hur de skulle göra med respiratorerna. De vet det. Det liksom ligger i katastrofmedicinens ryggrad. Så att, men det kan ju vara bra för dem då att det finns några som har liksom sanktionerat det här, så att de inte behöver stå helt ensamma med besluten och media kastar sig över dem och så. Men det är inte så att etikerna här liksom tillförde någon slags helt ny kunskap som inte fanns innan, och de kunde säga, aha, vad bra, då vet vi att vi ska koppla ur patient A istället för patient B. Liksom. Det är inte så det är, utan det var snarare en slags sanktionerande om olika basala prioriteringsprinciper som är relativt ensam, skulle jag vilja säga, inom etiken, över såna här skiljelinjer mellan utilitarister och kantianer och vad det kan vara för någonting. Så att där tror jag att där blir ju etiker då experter. Och det, jag tycker inte det är problematiskt. Jag tycker det är bra att filosofer kan kliva in i såna här situationer när de har möjligheter att göra det. Men de ska ju inte hålla på och leka att de liksom är experter i hela det etiska fältet, på samma sätt som immunologer är experter på immunsystemet och virus. Ja. I din bok Phenomenological Bioethics så är du stundvis ganska kritisk mot hur etik bedrivs inom mainstream, det mainstream bioetiska fältet, liksom, att det är någon slags distansetik som utgår från de här abstrakta maximerna och principer som autonomi och rättvisa och icke-skada. Och det, alltså det är väl ganska mycket den sortens etik som man bedriver i etiska råd också. Liksom, att man har, hur tänker du där? Alltså, hur lyder den kritiken egentligen? Och vad skulle alternativet vara? Alltså, jag är inte säker på att det som bedrivs inom de här etiska råden, och du tänker dig etiska råd som ska göra den här, om det handlar om prioriteringsetik, alltså det handlar om distributiv rättvisa och samma saker, då är jag inte så säker på att det fenomenologiska perspektivet skulle förändras så väldigt mycket. Det är liksom den del, tycker jag, i etiken där det sättet att tänka har sin plats, om man säger så. Men jag tror att om man ska liksom försöka förstå ett bredare register av vårdetiskt intressanta situationer som finns ute i vården och på sjukhusen, kanske också i äldrevården och så, då är det liksom inte den typen av begrepp som man ska utgå ifrån. Om man ska förstå de situationerna och kunna liksom hjälpa på bästa sätt som vårdpersonal, då är till exempel ett sånt här begrepp som lidande, vad lidande är eller vad det innebär att vara människa, att vara en person. Det är mycket viktigare begrepp då. Alltså, därför att om vi tittar till exempel på människor som är svårt sjuka eller människor som står inför att dö eller någonting i den stilen, då blir det ju väldigt viktigt att förstå vad som är svårt för dem, på vilket sätt de lider i de här situationerna. Och då behöver man snarare en slags filosofisk antropologi, brukar man tala om det som, en slags filosofisk bild eller teori om vad människan är och vad som i djupet är viktigast för henne. Och det är också det jag försöker utveckla i den där boken, när jag liksom fenomenologiskt analyserar lidandebegreppet och personbegreppet. Och också försöker gå in i de här situationerna, man pratar ju ibland om etiska dilemman, utifrån dels första personsperspektivet, alltså vad är erfarenheten och upplevelsen för patienten. Men också det som jag kallar för andra personsperspektivet, det som handlar om hur läkaren eller sjuksköterskan kan förstå patienten. Och där kommer ju det här begreppet empati in, som vi pratade om tidigare. Jag menar att empatin är liksom vägen till en fullständigare förståelse av patienten och hennes erfarenheter, hennes livsvärld, skulle man prata om i det fenomenologiska perspektivet. Och det är den typen av begrepp som jag då från det här fenomenologiska perspektivet vill föra till bioetiken, därför att jag menar att de
de behövs i de här situationerna. Alltså autonomi begreppet till exempel liksom har använts och varit fullständigt liksom grundläggande för framväxten av hela den medicinska etiken på 70 över bioetiken som man ju säger ofta i England eller USA. Under 70-talet där har ju autonomibegreppet nästan blivit en slags fetisch skulle jag säga. Liksom. Det är så väldigt mycket som har kopplats till det här med autonomi och vad det innebär att vara autonom. Där man kanske snarare då tycker jag borde försöka prata om vad det innebär att vara en människa och att lida till exempel. Jag tror att det är liksom fruktbarare begrepp. Ja, liten utläggning i alla fall kring hur jag ser på liksom fenomenologins roll i förhållande till den här standard tillämpade bioetiken som ofta används i introduktioner till medicinsk etik. Just det. Om vi hoppar lite i tiden, inte jättemycket, till din bok Det naturliga. Så många av de stämningar du kritiserar i boken inte enbart filosofiska åskådningar utan har väldigt mycket politiskt inflytande som transhumanismen eller queer-teorin. Och i slutet av boken, så sista sidan, så nämner du Platons staten. Och kort därpå så säger du att du ville snudda vid de politiska frågorna utan att gripa in i dem helt. Och liksom ge någon slags aning om en kroppens politik. Men om du fick tillfället och inte bara snudda vid det utan att gå in i det politiska spåret helt. Liksom, hur skulle det se ut? Liksom, hur skulle din Platon staten formad utifrån kroppens politik se ut? Oj. Du menar om jag skulle skriva någon slags politisk filosofi, alltså någon slags jag är ett slags inlägg till i den debatten. Det var en stor fråga. Du skulle ha mejlat mig den igår så hade jag kunnat tänka ut något bra sen. Ja, vi borde ju gjort det. Nej, men jag tänkte, alltså så här, man ser ju toppen. Men jag tror att, jag menar, det jag gör i boken, det är därför jag kommer tillbaka till politisk filosofi där på slutet, är att jag menar att den här frågan om vad människan är, om människan, på vilket sätt människan är både natur och kultur, att den frågan är viktig för hur vi ser på vad ska man säga, samlevnad, hur människor ska leva tillsammans. Hur vi liksom ska se på den goda gemenskapen. Alltså, vad är en god gemenskap? Och den frågan har ju koppling till politisk filosofi. Samhället är ju ett slags samlevnadssammanhang mellan människor. Och män är ett väldigt liksom, stort perspektiv. Och det är en politisk fråga. Jag tror att bilden av människan, alltså vem människan är, vad är en människa? Det är ju Kants berömda fråga. Den finns liksom i botten av all politisk filosofi. Och jag har på andra ställen varit kritisk både mot olika former av liksom, vad ska man säga, lite urspårad liberalism, alltså där en slags nyliberal etik där människan bara blir en slags rationell nyttomaximerare. Det tror jag är en falsk bild av människan. Också olika allt för liksom stereotypa och enkla former av utilitarism som handlar om nyttomaximering är också en teori som liksom inte tar riktigt frågan om människan på allvar. Det är liksom nästan som en slags karikatyr på en människa som liksom figurerar i många av de utilitaristiska liksom kalkylexemplen. Och det jag försöker dra in då i det här sammanhanget med kritiken av queer-teorin är att jag menar att också en politisk filosofi som liksom har formats genom strukturalismen, genom vissa liksom teoritraditioner inom marxism och som idag har landat i genusvetenskap har en, liksom, en falsk bild av människan i centrum. Det är inte den riktiga människan som finns där. Det är liksom en människa som vi tror kan formas och liksom uppfostras på vilket
sätt som helst. Och där kanske vi skulle kunna komma tillbaka till Platon, staten då, därför att i staten så är det ju just en sån plan, kan man säga, som Platon lägger upp, liksom, när han tänker sig att den kunnigaste gruppen, filosoferna, på olika sätt ska ta hand om och liksom styra och forma samhället. Nu har ju Platon i staten vissa idéer om kroppen och naturen, liksom, hur det här går till. Och det liksom, det finns ju någonting ganska obehagligt i staten som handlar om att det i någon mening är någon slags, vad ska man säga, ja, det är någon slags djurhusavel nästan, om ni förstår vad jag menar. Det, liksom, det finns ju planer för hur människor ska alstras och hur de främsta ska bli de som har barn och så. Liksom. Och en sån politisk filosofi är naturligtvis farlig, jag menar, det vet vi. Det är ju liksom, ja, av det stora avskräckande exemplet är ju utvecklingen i Tyskland fram till andra världskriget, när liksom rasbiologin blev till en riktig politisk filosofi. Och den politiska filosofin ska ju naturligtvis också kritiseras, men därom är ju de flesta ense idag i Sverige. Problemet tror jag mer är dels en sån här urartad, så att säga, nyliberal politik, kanske den här utilitaristiska, mera det goda samhället, expert, som vi pratade om i början, att där också finns en problem, att det är en alltför liksom reducerad bild av människan. Och för det tredje då den här utlöparen där queer-teorin är det allra mest radikala, men som jag tror är liksom, finns som en slags, också i en slags bredare lager av feminism, att man även där har en om inte reducerad så falsk bild av människan. Så där skulle väl kanske min politisk-filosofiska kritik kunna liksom gestaltas. Men naturligtvis är det mycket svårare för mig att nu här lägga fram en slags positivt alternativ och säga att det är den här riktningen istället, där vi liksom kan ta hand om och ha den liksom mest fullödade bilden av människan. Jag tror det steget jag inte är beredd att ta mer idag i den här podden. Så. Då kanske vi kan fråga om vi lyfter blicken från det etiska då till det metaetiska. Så du skriver i Phenomenological Bioethics då att alltså den fenomenologiska ansatsen ofta är metaetisk och protoetisk, som du kallar det. Att man vill kanske grunda det i kärleken eller den andras ansikte eller den radikala friheten och så vidare. Och det här ger ju både upphov till någon slags grund för etiken, men också ett normativt synsätt på hur man bör agera. Och jag har frågat nästan alla tidigare som jag intervjuat om hur de vill grunda sin etik då. Och jag tror att fenomenologin kan ge en sån här en grund, liksom en ontologisk grund till våra moraliska utsagor och omdömen. Ja, men det tror jag. Och det jag menar, där är det ju den mänskliga relationen, alltså mötet på något sätt. Antingen så kan man gå den här levinaska vägen, som jag är lite kritisk mot, för jag menar att den också är någon slags, ja, det finns en slags utopi i den där som också nästan blir lite destruktiv, att jag är alltid underkastad den andra, liksom, på något sätt. Det är något nästan masochistiskt, den här levinaska etiken. Alltså jag tror mer på en som grundas i empati då. Ett lite mer symmetriskt möte, om ni förstår vad jag menar. Så att jag tror att det var en sån grund, så tror jag absolut att fenomenologin kan ge. Och ja, de flesta fenomenologer, jag också, skulle ju vara anhängare av någon slags värderealism. Men det innebär ju inte att vi skulle artikulera det i termer av det finns moraliska fakta, därför att fakta, i alla fall för mig, ett ord som mer är kopplad till mer vetenskaplig syn, alltså det som fenomenologerna pratar om som tredje personsperspektivet istället för första och andra personsperspektivet. Så det är liksom fel term där att prata om moraliska fakta, men någon form av värderealism är det ju. Vi tror ju att lidandet till exempel är någonting. Lidandet är någonting dåligt, men framförallt den andra människan som lider har en slags appell som går ut på att ja, du bör hjälpa mig. Alltså där finns ju någonting som är någon slags bas i etiken. Och i sådana filosofer som Stein och framförallt Scheler så utvecklas ju det här till någonting mycket mer detaljerat, där den här värderealismen motsvaras av olika objektiva värden som vi kan komma åt, framförallt i vårt känsloliv då, när vi känner av eller med
den andra människan. Och vissa fenomenologer som Scheler utarbetade ju ganska snabbt, inte kataloger kanske, men det finns en slags en hierarki av värden, och ju högre upp vi kommer i värdepyramiden, ju viktigare är det att vi försöker realisera de här värdena. Och jag vet inte om jag tror att man kan etablera en detaljerad sån värdepyramid där man liksom kan få vägledning i varje situation om exakt vilket värde man ska prioritera och så, men jag tror att det finns någonting basalt viktigt i det, att värden, moraliska värden finns, men de finns inte på samma sätt som andra typer av fakta. Och framförallt så kan vi alltid komma i situationer där olika moraliska värden konkurrerar med varandra på ett sätt som inte gör det möjligt att liksom objektivt bestämma vilket värde vi ska prioritera. Jag tror till exempel att frihet och jämlikhet kan komma i tragiska konflikter. Ni förstår vad jag menar. Alltså man måste välja, alla människor måste välja, men det finns liksom egentligen inget facit. Alltså det finns inget, inte ens i det här värderealistiska så att säga, dimensionen finns det då något facit. Båda är viktiga värden. Vi måste ibland fatta liksom tragiska val mellan dem. Förstår du vad jag menar? Alltså det finns ju andra som har liksom understrukit det också. Och inte minst i den här liberala traditionen. Berlin var ju en anhängare till exempel av en sån teori. Jag tror att det finns någonting helt riktigt där. Alltså tredjepersonsperspektivet, i det perspektivet finns det inga moraliska värden. Det är bara i första och andra personsperspektivet som de kan upptäckas och artikuleras. Och det är därför det också aldrig kan finnas en etisk teori som är en vetenskaplig teori. Det är därför de olika liksom, verksamheterna eller grenarna också är fundamentalt olika. Jag tror att många filosofer som pratar om moraliska fakta, de gör inte tillräckligt klart skillnaden mellan första och andra personsperspektivet på ena sidan och tredje personsperspektivet, som man ju kan prata om egentligen som ett icke-personsperspektiv. Alltså där är det ju frågan om att närma sig sin omgivning i termer av liksom objekt och liksom kausalförklaringar av den typen av operationer. Så därför är moraliska fakta inget bra begrepp, men däremot värden alltså är, tror jag, ett bra begrepp. Och jag tror också att en teori, det utvecklar jag ju lite grann i Phenomenological Bioethics, alltså Charles Taylor, som ni känner till, kanadensisk, väldigt känd moralfilosof och också politisk filosof. Han pratar ju om att det finns ju värden i människors liv som inte bara handlar om alltså normativ kritik i meningen av hur vi bör uppträda mot varandra. Det finns också värden som handlar om vem jag vill vara och hur jag ser på det goda livet, vad som är ett gott liv. Det är också värden, va? Det är inte värden i klassisk liksom, normativ etik, men det är värden som måste tas med i den här liksom, undersökningen och förståelsen av vad det innebär att leva och vad som är värt att leva om för mig. Alltså, ja, det som jag började med, livets mening, det handlar ju om livets mening. I frågor kring livets mening handlar det inte bara om normativ etik och ta ställning till hur man ska handla i olika situationer med andra människor, utan det handlar också om att ta reda på vad som är viktigt och vad jag vill liksom förverkliga i mitt eget liv. Där kommer ju det här begreppet autenticitet in, som jag tycker är en spännande utveckling av autonomibegreppet, som är ett mycket liksom tjockare begrepp i den meningen om att det handlar i någon mening om att försöka leva äkta. Ett äkta liv. Och frågan är ju då vad som är ett äkta liv. Och det handlar ju delvis om vad jag väljer. Vad jag väljer att se som prioriterat för mig. Och det innebär ju inte att det behöver vara ett egoistiskt projekt naturligtvis. Jag kan ju leva hela mitt liv bara genom att verka genom Läkare utan gränser och så. Liksom. Det är inte det att det är frågan om egoism eller altruism. Utan det är snarare det att det handlar om vad som är värt att liksom satsa på för mig. Och då autenticitetsbegreppet så som det finns i den här fenomenologiska traditionen talar fasta på att det finns någonting i mig som är jag i en slags outvecklad form, kan man säga. Det finns någonting i mig som jag kan bli och som jag i grunden är men ändå inte har blivit. Det kan låta som en slags liksom, lite mystiskt uttryck, men jag tror inte desto mindre att det finns något väldigt
viktigt och sant där. Och det har delvis att göra också med det naturliga. Att vi kommer till världen som vissa typer av individer. Och vi gör det på ett sätt som vi inte har valt. Och det vi kan göra är att vi kan göra det maximala av våra förutsättningar, om du förstår vad jag menar. Man kan ta såna enkla exempel som att det är bara vissa som kan, ja, hur mycket de än tränar så kommer de aldrig att kunna springa under 11 sekunder på 100 meter. Liksom. Men man kan ta hela det resonemanget också in i det som handlar om andra typer av förmågor och egenskaper. Om, ja, om man ska bli coronaforskare eller ja, om man ska välja att starta ett hem för vårdbehövande. Eller, ja, ni förstår, det finns många olika exempel. Alltså, människor har olika förmågor, vi är olika bra på olika saker. Vi har helt enkelt olika förutsättningar. Där tror jag man måste liksom lokalisera den här idén om det äkta livet, vad som är äkta för mig. Mm. Okej, ganska relaterat till det så tänkte jag att i din bok Det naturliga så föreslår du de här fem olika bemärkelser av naturlighet. Det jag kanske kände saknades kanske var den här kopplingen mellan naturlighet och det etiskt påbjudna som har varit ganska dominant under historien. Jag undrar lite hur du ställer dig till naturrätten och naturrättsliga resonemang. Alltså den här kopplingen mellan etik och naturlighet. Alltså faller de resonemangen under kategorin av idé av naturlighet som är kulturellt betingande och vi bara applicerar dem på de mänskliga kategorier vi applicerar på naturen eller Ja, det skulle jag nog säga. Ja, om man tänker sig på det sättet som naturrätten har liksom realiserat och när man har liksom hänvisats den typen av utgångspunkt, då får man nog säga att man har använt sig av kultur snarare än natur, så att säga. Ja, det tror jag. Det skulle falla under det. Kort svar. Ja. För att jag menar, ja, hur ska man säga? Alltså, det naturliga, alltså jag skulle säga att det viktiga för mig i boken det är ju att säga att det finns någonting som är naturligt för människan i och med att vi är kroppsliga varelser. Det följer liksom från det och det är någonting som är liksom viktigt att ta med i beräkningen när vi tänker kring på vilket sätt och vad det innebär att vara människa. Men sen har man ju också pratat om det som man pratar om som människans natur. Och det är ju ett begrepp som oftast har betytt något helt annat. Därför att det har ju inte pekat på vår natur, utan det har snarare varit ett sätt att försöka peka på vilket sätt vi skiljer oss från andra naturliga varelser. Alltså djuren oftast. Och då, när man liksom har pratat om människans natur i den så att säga, traditionen, då har det ju bara handlat om kultur egentligen. Så att, ja. Förnuft, rationalitet. Det har ju naturlig botten naturligtvis, men allt som är intressant med det kan ju bara artikuleras i den kulturella sfären. Men så, vi är ju, vi kallar ju det här för det metafysiska laboratoriet. Så man kan ju säga att det finns en ganska, alltså fenomenologin uppstår ju delvis som en reaktion mot metafysiken. Och då undrar jag liksom, hur ser du som fenomenolog på metafysik och kanske den här drömmen som vissa karaktäriserar, alltså som att ta sig till tinget i sig som är helt oberoende av erfarenhetens liksom kontingenser och gå, titta rakt in i idén hos verkligheten själv. Sådär. Och liksom, hur borde vi sluta hålla på med den typen av vad ska man säga, försöka överkomma erfarenheten istället liksom bara fokusera på hur vi upplever världen? Ja. Snyggt kort svar. Nej, alltså metafysik jag är ju naturligtvis, det är viktigt med ontologi, alltså ontologiska beskrivningar, men ontologiska beskrivningar menar ju fenomenologen måste alltid ta sin utgångspunkt i den levda erfarenheten, så till och med de mest abstrakta tankar måste liksom fästas i erfarenheten, det är därifrån de måste förstås på olika sätt. Så att om du menar metafysik, men jag tror också, det kanske inte bara handlar om att jag är fenomenolog, utan det handlar väl också om det här med det naturliga, att jag har någon slags ganska stor respekt för de empiriska vetenskaperna och inte minst de som
som liksom utforskar människan och hennes kropp. Så där tror jag att jag är inte idealist i alla fall. Alltså. Också hela den transcendentala delen av det fenomenologiska projektet är något som jag tycker är ganska problematiskt. Alltså det måste verkligen tolkas på ett visst sätt vad som är transcendentalt. Då. Det måste handla om nödvändiga förutsättningar, men det kan inte handla om någon liksom idealism i den här hegelska traditionen. Den tror jag är alldeles för losskopplad ifrån vår verkliga erfarenhet, om ni förstår vad jag menar. Mm. Så där, på det sättet är jag ingen metafysiker, alltså det är jag inte. Nej. Finns det en fara för relativism liksom, när man tittar på struktur i medvetandet utan någon slags metafysisk bakgrund att förhålla sig till? Och tror du ditt svar kan påverka synen på alternativa fakta som vi snackade ganska mycket med Åsa Wikfors om? Hur menar du? Dubbelfrågan där. När finns det en fara för relativism? Menar du, hur menar du? När man är fenomenolog eller? Ja, finns det. Alltså, upplever du det eller? Nej, alltså, det måste jag säga att jag menar, alltså utifrån den fenomenologiska ståndpunkten så kan man ju säga att vi börjar i den levda erfarenheten, i vår grundläggande liksom tillgång till världen och oss själva. Det är liksom utgångsperspektivet. Och det kan ju inte vara relativistiskt. Det är ju liksom det enda stället där man kan börja. Och sen utifrån det så kan vi se att det kan liksom växa fram olika typer av mera specialiserade metodologiska tillgångar till verkligheten. Det är de vi kallar för vetenskap. Liksom. De är ju liksom grundade där, men de får ju sin egen giltighet inom sin sfär. Liksom. Och det kan jag inte se att det skulle vara relativistiskt. Det är ju ett sätt snarare att försöka grunda vetenskaperna och förstå hur de kan vara sanna eller falska, så att säga. Just det. Ja, men jag tror det jag tänkte var just, alltså folk har ju olika, alltså olika perspektiv och olika fenomenologiska upplevelser. Och när vi pratar om Åsa Wikfors, alltså hennes linje att ta en liksom väldigt hård, objektiv tredje person perspektiv på det där, så att för att de här första persons perspektiven drar åt det relativistiska hållet liksom, alltså att man har sina egna fakta och sin egen tolkningsram för världen. Fast det tror jag är en slags nidbild av fenomenologin då, därför att om man tänker den här fenomenologiska traditionen, det man kan se där, det är ju att det finns ju olika kunskapstraditioner. Alltså det finns ju en kunskapstradition eller vetenskapstradition där man undersöker naturen. Och det finns ju en annan kunskapstradition där man undersöker kulturen. Och de har liksom olika typer av förutsättningar. Det viktiga är att veta var man är någonstans. Om man är inom filosofin och kulturvetenskaperna och i viss mån inom samhällsvetenskaperna, då finns det inte liksom säkra fakta. Man kan vara genuint oense om saker utan att relativism hotar. Man kan däremot inte vara genuint oense om till exempel hur dödligt coronaviruset är. Det kommer att finnas ett svar, det kommer att tas fram i den här traditionen. Det kommer aldrig vara ett helt säkert svar, därför att det kommer kunna komma framtida saker som ifrågasätter det och så. Jag tycker till exempel att Karl Popper är en annan viktig tänkare för mig. Alltså, jag tycker att det är helt inpassbart i det här fenomenologiska perspektivet som en bra modell för hur vi ska förstå naturvetenskapen utan att vi liksom hamnar i någon form av relativismproblem. Men jag tror att vi behöver en mer diversifierad syn på vetenskapen, i meningen att vi kan prata om vissa kriterier för naturvetenskaper, andra för liksom humaniora och humanvetenskaper och kanske ytterligare andra för blandade vetenskaper som samhällsvetenskaper och beteendevetenskaper. Och jag tror att fenomenologin kan hjälpa oss att förstå de där skillnaderna på ett ganska bra sätt. Så att
Där, relativism är ju viktigt. Alltså, relativism är ju riktigt. Jag är ju i många sammanhang väldigt oroad över relativism. Jag tror att det är någonting som vi måste se upp med. Liksom. Men jag tror också att vi måste kunna se på skillnaden mellan olika liksom, mänskliga verksamheter och vetenskaper och vilka som faror som finns där och vad det innebär att någonting är sant i de här olika vetenskaperna. Mm. Okej, men då innan du ska sticka så vill jag ställa sista frågan då. Är det någon fråga som du inte har fått som du skulle vilja ha fått? Ställer vi till alla. Det är någonting vi kunde ha pratat om mer som du var inne på i början som jag liksom inte högg på då riktigt. Det är ju det här med på vilket sätt det som vi gör nu när vi sitter här och har det här samtalet liksom digitalt skiljer sig från hur det hade varit om vi hade suttit tillsammans. Att jag tror det är ju det jag utvecklar i boken också. Att från det här fenomenologiska kroppsbaserade perspektivet, alltså det här med den levda kroppen och vad det innebär att ha en erfarenhet och vad det innebär att dela en erfarenhet av en annan, att liksom på olika sätt befinna sig i samvaro med andra i samtal och så. Så tror jag att vi kan förstå både begränsningarna i det här mediet, att vi liksom inte kan, det är svårt att få till exakt samma dialog därför att vi kan inte läsa av varandra på samma sätt så att vi liksom bryter in och vi kan liksom inte stämma av varandra känslomässigt så att vi, det kan utvecklas på många sätt, men det finns här en grundläggande skillnad. Det är någonting vi missar här alltså, i det här digitala snittet. Och det är möjligt att tekniken kan utvecklas på ett sånt sätt att vi blir helt närvarande för varandra. Vad vet jag, liksom. Lukt, känsel, you name it, möjligt. Men som det är idag så finns det en skillnad. Och vi behöver se den skillnaden för att kunna se vad det är som kan gå fel i det här digitala gränssnittet och också vad som liksom kan alienera oss på olika sätt om vi tillbringar mer och mer tid framför skärmen istället för närmare varandra i en fysisk kroppslig verksamhet. Och det har ju fått mer och mer relevans nu när man går över till att ha en stor del av sin samvaro på det här sättet. Min fru har till och med såna här AV där de sitter och liksom dricker en drink med varandra. Det kanske ni gör också. Så här. Jag tycker det verkar helt absurt. Det ska aldrig göra. Liksom. Men det kanske kommer att bli normalt. Det är möjligt. Och det kanske är bra på sitt sätt. Men ja. I det naturliga så kan jag också se då på vad som, hur det här kan förändra våra aktioner som gruppvarelser. Det tror jag är viktigt. Om man ska förstå mycket av hur sociala medier till exempel kan urartas så måste man förstå gruppmekanismer, hur människor fungerar tillsammans. För då kan man ju få olika former av förstärkningar också i det här digitala mediet. Men det kanske för ut till lite andra samtal, det med MeToo som du började med. Ja, men trots de begränsningarna så tycker jag ändå att vi hade ett väldigt trevligt samtal och vill tacka dig så mycket för att du ville vara med. Och hoppas du hinner till din nästa grej. Tack. Tack. Första gången på länge. Men tack ska ni ha, vad kul. Lägger ni upp det på YouTube?